11:35 Faktor isera om det är möjligt. Ska titta, vi kan börja med A och det blir till F. A. Då kan du väl börja med den då. Nej, det blev inte det heller. Okej. Har vi 7x minus, eller så tar här med 14x och vi till 2. Som ni ser här, den här är 7 multiplicerad med x. Men den här är negativ 2 multiplicerad med 7 är negativ 2x multiplicerad med 7x. Så den och den. Men vad som är kvar här, det måste vara multiplicerad med 1 också. Så har vi 7x som är utanför parentesen. Den som är kvar är 1. Sen vi har 2, negativ 2x kvar till den andra termen. Där b. B. Så är b. 3x. Så 14. Ser ni att vi har inget. 14 är 7 gånger 3. Är 7 gånger 2. Och den här är bara 3. 3 multiplicerar med x. Det finns ingen. Det går inte. Okej, ska vi titta C istället. Vi hoppas att det går. X upphöjt till 2. Så tar jag med 9. Nej, adderar med 9. Den som vi har lärt oss är på det här sättet. X upphöjt till 2 minus 9. Inte plus 9. Så det här går inte heller. Går inte. Går inte det heller. Så om ni har plus 9, det går inte att faktorisera, tyvärr. Det är bara när det är minus 9. X upphöjt till 2, minus 9. Inte med plus 9. Okej. Se. D. Vad säger jag? D. Nu kommer det. X upphöjt till 2, så tar jag med 9. Då har vi 9, som är 3 upphöjt till 2. Nu har vi kvadrater, skillnaden av 2 kvadrater. Så har vi x subtraherar med 3. Det blir en konjugat då. Subtraherar med 3. När det ser ut så här, då är det konjugat. E. Händer nu. E. X upphöjt till 2, adderar med 18. X adderar med 9. Titta, den här är 3 gånger 3. Och den här är x multiplicerad med x. Så vi skulle leta efter 2 multiplicerad med 3. Att 2 multiplicerad med 3 multiplicerad med x. Eller x multiplicerad med 3. Förlåt. Och det är bara 6x. Så det inte går. Det går inte det här heller. Går inte. F. Så har vi 4, x upphöjt till 3, därmed 2x upphöjt till 2, så tar här med 1, x menar jag. Så har vi här, som ni kan se redan, 4x upphöjt till 2 multiplicerar med x för den. Och den här är 2x multiplicerar med x, och det här, vi har negativ 1 multiplicerar med x. Så ser vi att vi har x. Som gemensam. Så har vi 4x. Upphöjt till 2. Ah, parentesen först. Förlåt. Nej. Krånglar till. X först. Så har vi 4x upphöjt till 2. Och där har vi 2x. Så det här är med 1.